Aleppo rymmer! Bombregnet över hela, framförallt östra Aleppo, den belägrade delen, har eskalerat. Jag behöver inte komma med så mycket detaljer, för ni kan se det på tv och läsa i tidningar. Men några små siffror här för att göra det, försöka kort att göra det ofattbara, lite grann fattbart i alla fall. Aleppo var före kriget en stor metropol. Större än Stockholm. Över 2 miljoner människor bodde där. 3/4 har nu flytt eller dött. Ungefär 1/4 av befolkningen tros bo kvar där. 95% av vårdpersonalen har flytt. Fängslats eller dött. Så att ungefär 5% av vårdpersonalen finns kvar. Eftersom flytten är så att systematiskt bomba sjukhus. De siffrorna kommer från Physicians for Human Rights. Just i detta nu är 250 000 människor instängda i den belägrade delen. Många saknar vatten. Det är risk för hungersnöd. En markoffensiv har precis inletts. Och människorna som bor där fruktar att om staden faller i Assad-arméns händer så blir det en fasansfull massaker. Värre än de flesta av oss kanske har upplevt i vår livstid. Jag minns Srebrenica, men här det var fruktansvärt, verkligen. Horror. Här bor många fler människor. Aleppo är en av världens äldsta städer. Den grundades, den fanns i alla fall redan 5000 år före Kristus. De språk som talades där ursprungligen var arabiska, turkiska, kurdiska och armeniska. Det var en stor handelsstad och metropol, en av de största i arabvärlden. När vi hade medeltid i väst och bedrev korståg mot de otrogna och annat, då var Aleppo känd för en stad där muslimer, kristna och judar levde i relativt harmoni. Jag säger inte att det var ett paradis, verkligen inte, men det var en av de städer där var mest bra samexistens. När ottomanska riket föll, då Syrien blev då ett franskt mandatområde, då skapades den här flaggan. För ett fritt demokratiskt självständigt Syrien, den som nu oppositionen mot Assad och mot Islamiska staten använder. Emiren av Aleppo sa då, efter första världskriget, en god arab skapar inte konflikter mellan muslimer, kristna och judar. Det var i alla fall hans vision. Och där det har varit strävan mot demokrati i Syrien, så har den här flaggan använts. Baathpartiet har styrt i Syrien sedan 1963 började de ta makten. Det var Assads pappa, Hafez al-Assad, var en man på väg upp i karriären i armén. 66 blev han försvarsminister. 1970, samma år som jag föddes, då tog Hafez al-Assad, pappa till nuvarande presidenten Bashar al-Assad, makten. Under hela min livstid har far och son Assad härskat i Syrien med en totalitär statsapparat.
våren 2011, den 15 mars 2011, bröt det fredliga upproret ut i Syrien under den arabiska vårens glansdagar. I flera månader var protesterna fredliga. De har också hela tiden där utmärkt sig för demokratiska och sekulära med många olika etniska grupper. De möttes med väldigt hårt våld. Redan från början då så förstod Assad att sättet för honom att vinna är att presentera upprorsmännen som terrorister. Därför släpptes jihadister, framförallt sunnimuslimska extremister då, släpptes ut ur fängelset för att diskreditera oppositionen. Fängelsevården fylldes istället med demokrater. Assad, fascist, mördare! Assad, fascist, mördare! Assad, fascist, mördare! Assad, fascist, mördare! Putin, fascist, mördare! Putin, fascist, mördare! Putin, fascist, mördare! Putin, fascist, mördare! Assad, fascist, mördare! Assad, fascist, mördare! Frihet, frihet! Frihet, frihet! Syria vill ha frihet! Syria vill ha frihet! Frihet, frihet! Syria vill ha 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 frihet! Det handlar om frihet, trygghet, demokrati, både här och i Syrien. Vi är lyckligt lottade som bor i Sverige. Men vi har våra privilegier, vi har demokrati, yttrandefrihet som jag använder just nu att kampanja för frihet och demokrati i Syrien. Vi samlar också in till vita hjälmarna, samlar in pengar. Vi har bössor här, vi har flygblad med deras plussyrenummer. De fick Right Livelihood Award-priset förra veckan. Och därefter blev de direkt bombade av Assad-regimen och Putin. Jag tror ni har förstått vad det handlar om nu. Och temat för dagens manifestation är Vi är Aleppo! Alla här, vi känner med Aleppo folk idag. Frihet och demokrati åt Syrien! Tack! Vi är Aleppo! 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 Jag också var med.